Johan på det. Då går det inte. Jag får rappa. Nej, inte ändå. Jag måste gå. Jag får inte. Vad försiktig du är, snill Sindre. Mamma kan du ta. Mamma kan inte ta. Nej. Var försiktig Sindre. Försiktig. Försiktig. Lägg en försiktig. Ja, försiktig, försiktig. Så var du flink. Nu då. Mm-hmm.